Upsala Studenters IF har varit i Cypern för att delta i en Tennis Europe-tävling för spelare under 16 år. Det är 7 spelare från Studenternas som har deltagit i både singel och dubbel. Och är du intresserad av att se matchbilder från spelarnas olika matcher, så återkom gärna här på Facebook eller besök vår YouTube-kanal inom ett par dagar. Men till dess, ha det bra, hej då och vi ses snart igen.